Jag skulle vilja be alla passagerare att spänna fast säkerhetsbältena. För att nu åker vi! Vi har en ny mikrofon i hemmet installerad och färdig. Det gamet som ni kommer få se nu, det kommer inte vara med den nya mikrofonen. Men förvänta er bättre ljudkvalitet nu i framtiden. Det här är ett litet test för att prova hur det låter och lämna jättegärna en kommentar nedanför filmen. Vad ni tror och vad ni tycker om denna ljudkvalitet. Om inte annat så kör vi igång filmen. Enjoy! Jag kommer bak i den. En knockad. En till sprang in i huset, Dima. Det är en klar. Det är jag. Jag vet inte var han kanske inte inuti. Fan vad rökigt överallt. Ja, det här är fake. Han är här. Alltså, han har köpt jag. Och så hade de inget vapen. Jo, där. Han knockar. Ett skott kvar hade jag. Fuck up, fake. Get out. Jag vill ha loten. Ta den. Åh, oh, Jesus, jag tryckte på att min shotgun bara där var ett medkit istället, så det gick ju helt ballast. Jag har tre skott. Jag har någon light bullet. Ja, kanske. Ja, jag har lite. Här, vaken dig. Tack, tack. Ja, tack för den. Det tog den, ja. Fan vad snäll du har. Jag hatar dem, nu måste ta bort de där bomberna. Jag älskar dem. Du kan få tillbaka dina fem bandager. Jag kan. Dem, vill du ha dem? Jag ska mig från där hela tiden. Oj, oj, oj. Här, då är jag framför. Bra, en ner till vänster vid huset. Knockad. Bakom, bakom, Dimmen. Bra. Det är fler som kommer mot oss och Dimmen tar upp mig fort om du kan. Kan helgen, oh. Kan du... Okay. Nej, det kan jag inte. Försök att gömma er bara, håll er lugna. Ja, nu pushar de alltså, rök krypigt. Så vi kan bygga någonting här. Bygg. Jag huvudar fast. Du gjorde så satt fast. Ja. Jag försöker eller, heala jag just nu bara. De är låga tror jag. Jag har knockat ena. Ska jag ta en impuls dit? Åh nej. Åh, jag knockade. Fan, vad de skjuter ner allting då. Alltså. Jag träffade en med sniper. Åh! Han pushar. Det är bra. Bra. Den sista är det byggda. De två sista. Då har han fått upp sin polare. Bra, och så den sista kryper där bakom. Ja, jag ser han. Kom igen! Få ut den andra, Anna. Jag får ut. Det är bra! Ja. Bra, Joss. Andas lite. Ja, bra. Så jag hade han och medkit. Jag har tre bandage, men alla vi är låga nu. Jag har 10 bandage. Jag har en stor shield, så jag kan ha mig nog. Gott. Vi har bandage till dig med, tror jag. Jag behöver AR-skott sen. Har du någon shield eller medkit? Nej, tyvärr. Jag har ingen bandage på den nu. Men de springer. Ska vi sticka? Ja, frågan är om vi inte skulle göra det, kanske. Gud, varför inte? Han är nere i å nu, typ. Och ner 240, de är närmare. De är precis bakom trädet här, typ. Där. Jag blev så taggad, jag har bara 12 liv kvar. En knockad. Göt, försöker överleva. Två knockade. Göt, jag håller på att heala. Ska vi bygga lite högre här eller? Nej, jag bara håller nu. Det är två under mig som är knockade alltså. Det kan komma folk över oss nu.
bakom mig. Är de i din bas eller är de... Nej, precis under ligger de och crawlar. Men tänk på att det kan vara deras polare. Ja. Där. Alltså, jag byggde så snabbt jag kunde och ändå gick det inte. Han är död! Åh nej, jag har 15 HP! Bara bygg. Allt, ligger du någon medkit? Jag har 15 HP. Det ligger bandage. Kommer du in med det? Jag vet inte om jag vågar. Kommer du hit? Jag måste bara ta upp Dim. Nu har vi ingen rådstation. De har ju hajman också. Ja, de har ju det. Alltså, jag vet inte var han är. Har du bandage kvar eller behöver du? Nej, jag behöver inget. Jag har inget heller, men... Jo, nu vet jag var han är. Uppe på... De är högst upp på toppen northwest nu. En av dem i alla fall. Jag vet inte om det är båda. Den ena sköt någon annanstans. Nej, den andra sitter under, nere vid det stora trädet. Han är knockad. Sista kvar där uppe nu. Vad är det? Oj, jag tog skada. Det var ju jävligt onödigt. Rocket boosta. Ja, det hade varit nice att rocket rida någon bottit. Åh, oh, lagg! Vi ska offra mig, nice. Bara för att skada lite. Jag tänker att han lär väl hoppa ner mot sin polare och försöka ressa honom. Ja, yeah, antagligen. Jag är direkt efter dig. Ja, de springer här nere. De har... Var är de jävlarna? Där. Ah, jag blev knockad igen. En av dem. Nej, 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 nej. Jag vet inte var han är. Jo, precis under. Precis under. Ja. Precis under oss. Ja, du kan ta upp mig om du hinner ta upp mig. Ta, plocka upp glas. Plocka upp glas. Han står bara rätt öppet och... Har du bandag? Har du bandag? Han bygger upp... Och, jag har två stora nu. Nu bygger han uppåt. Nu bygger han uppåt. Ja, då är det lugnt. Då är det lugnt. Han är uppe första... Nu är han snart uppe. Där är han, ja. Jag missar. Grönt! Boom! Det är bra. Fan, det är tack för boosten. Lugnt.